Hej! Sidan 150 i boken Matematik 2a. Uppgiften 4005. Utgå från funktionen f av x lika med kx plus m. Skriv värden på k och m så att f av 0 blir 5. Den här frågan är ganska svår faktiskt. Inte den här utan den här. Eftersom x är 5. Först och främst så måste jag veta att det här 0 är x. Och det här 5 är faktiskt y. Men när man inte skrivit y, man skrivit f av x istället. Så man kan säga att det här 5 är f av x. Så, hela det här. Som om att vi har en punkt. Så, kommer ihåg på att man har punkter. Så här. 0 och 5 betyder den här punkten här på x och y-koordinaten. Så vi har en punkt som x är 0 och y är 5. Det är den här punkten. När vi har en punkt, nu vill man att vi ska ta reda på m och k. Då går jag och skriver den här funktionen igen någonstans. För att inte krångla till det, om jag inte gillar jättemycket skriva f av x, så skriver jag faktiskt ingenting här. Behöver jag ingenting. Jag skriver bara k och x plus m. Och så har jag en punkt som x är 0 och y här som jag inte skrivit. Kanske ska skriva bättre. Och y är 5. Så. Då går jag och ersätter bara. Skriver istället för x0 istället för y5 och ser vad som händer. Så istället för y eller f av x skriver jag 5 här. Lika med k vet jag inte. Det är det som jag ska ta reda på. Gånger x vet jag. Det är 0. Och m vet jag inte. Jag ska ta reda på. Då skriver jag. Och så tittar jag på min ekvation. Här ser jag att spelar ingen roll vad k kan vara. Det blir ändå resultatet blir 0 här eftersom x är 0. Så allt gånger 0 är 0. Och så här är det m och här har jag 5. Och så tittar jag på min ekvation igen. Någonting här som jag adderar med 0 blir 5 här. Vad är det här någonting med 0 blir 5? Det är klart, det måste vara 5. Så då vet jag att, då säger jag, aha, m är 5. Och k, vad ska jag skriva för k? Vad som helst. Vad som helst. K kan vara minus 3. Eftersom minus 3 gånger 0 blir 0. K kan vara vad som helst. Så mitt svar är m lika med 5. Och k kan ta vilket värde som helst. Från minus 1 miljon till plus 1 miljon. Det spelar inte roll. Det blir ändå 0. Så att, på så sätt kanske jag kan svara. Men jag har inte facit. Så jag vet inte hur man har svarat och resonerat faktiskt. Men så kan jag göra. Jag kan säga k är vad som helst. Minus 3 plus 3, 100, 200, halv. Så. Det gör man på samma sätt. Här också har jag x som är 3 och y är 12. Eller x är 3 och
f av x är 12. Så jag går och ersätter hela det här med 12 och x med 3 och se vad som händer. Nu ska jag sudda lite. Så. Jag hade x, hur mycket hade jag? Glömde det. 3 och 12. Så. 3. Och y är 12. Då skriver jag 12 här. Istället för y jag ersätter här. 12. K vet jag inte, men x vet jag det är 3. M vet jag inte. Så jag ska sudda de här. Nu kan jag skriva igen 12 här. Och så kan jag ge bara värden till K och M som jag vill. Till exempel om jag säger K är 2. Så 2 gånger 3. Hur mycket blir? 2 gånger 3 blir 6. Och 6 plus vad blir 12. Då måste jag ge till M till exempel värdet 6 då. Båda. 6 plus 6 blir 12. Det är en lösning. Eller så skriver jag, kanske gör det lite svårare. Jag skriver K är minus 3. K är minus 3 gånger 3. Då blir det 9, minus 9. Minus 9 plus vad blir 12. Jag måste lösa den här ekvationen. Svårt att skriva med färger. Jag måste lösa den här ekvationen. Då m måste vara i så fall, eftersom jag flyttar på minus 10 till den här sidan, så blir 21. Så m måste vara 21. Eller så ger jag värden till m och tar fram k. Så här. Jag säger m kanske är 1. Så. Och så har jag 3 som ett x. Och k vet jag inte. Jag ska bara gissa mig till. Men jag vet att det ska bli 12 på den här sidan. Så 1 plus vad blir 12. 1 plus 11. Det var inte så bra. 11 här. Så då måste jag ha k som blir kanske inte heltal. Så då är det bättre att ge värden till k. Inte ge värden till m. Så att jag ger heltal. 3 gånger... Så det går ändå, men det blir inte heltal. Så det är okej. Så 1 plus 11 måste vara här. Båda ska vara 11. Och blir 12. Så då måste jag ta 11 och dela med 3 och få ta reda på k. Så 11 delar på 3. Då är k 3,7 kan man säga. Liksom. Ja, 3,7 på ett ungefär. Men som sagt, det är bättre att ge värden till k. Så det finns 100 sätt att lösa det här. Skriv värden på k och m så att det blir så att man kan göra en tabell om det är så, blir så. Så att ja, man gör hur man vill. Jag har inte facit så jag vet inte hur man resonerar. Men vi går vidare. 4006. Vi har funktionen g av x lika med 100 minus x upphöjt till 2. Beräkna den där. Helt enkelt bara att man bara
tittar här, höger sida, och ersätter x med, eftersom vi sa att inom parentes är alltid x, så det här är 10. Så jag ersätter x med 10 och ser vad som händer. Jag bryr mig inte jättemycket om det här nu, så jag skriver funktionen igen. 100 minus x upphöjt till 2. Minus x upphöjt till 2. Och f av 10 betyder att x ska vara 10. Då skriver jag igen 100 minus 10 upphöjt till 2. Hur mycket 10 upphöjt till 2 måste jag först veta. Det är kanske 100. Och 100 minus 100, hur mycket blir det? Det blir 0. Då skriver jag nu g av 10 när x var 10 är 0. Eller jag skriver svaret är 0. Eller jag skriver y lika med 0. Eller vad som helst. Liksom, ja, funktionen är värde är lika med 0. Men det kanske är bäst att man skriver så. Så. Nästa fråga. Nu är det minus 2, så man bara ersätter x med minus 2. Så man bryr sig inte om det här minus som är här. Jag måste skriva igen. Bara istället för x skriver jag minus 2. Men eftersom det är minus måste jag kanske ha parentes. Så. Lika med 100 minus 2. Och eftersom det är upphöjt till 2 så ska jag också skriva upphöjt till 2. Och allt upphöjt till 2 spelar ingen roll om det är minus plus, det blir ändå plus. Så svaret för hela det här blir 4. Då blir det 100 minus 4. Och alla vet 100 minus 4 hur mycket. Och sen skriver jag här g av x, och när x är minus 2. Lika med, skriver jag svaret här. Svaret är skillnaden mellan 100 och 4. Och samma sak med minus 5. Då har jag minus 5 här. Och hur mycket är minus 5 gånger minus 5? Det blir 25. Då blir det här 25. Och så här skriver jag istället 25. Inte 25, sorry, minus 5. När x var minus 5. Så, och 100 minus 25 skriver jag här. Så. Funktionen, den här frågan, funktionen g är definierad genom g av t. Nu är det istället för x har man skrivit t. Så spelar det inte roll. Igen inom parentes är t. Och det är lite svårare, det är andra grads funktion, eftersom t är upphöjt till 2 spelar inte roll. Även här hade vi andra grads funktion. Så det är bara beräkningen blir lite annorlunda. Så jag skriver min funktion igen. Den här t upphöjt till 2 plus 10t plus 5. T upphöjt till 2 plus 10 t plus 5 tror jag. Ja. Och då, ja, när t är 0 betyder jag ersätter t med 0. Jag ersätter sedan med 5 och med minus 3. Och när det är 0, det är väldigt, väldigt enkelt. Jag behöver inte ens tänka. Eftersom t är 0 så allt det här blir 0. Allt det här också blir 0. Eftersom det är
gånger. 10 gånger, 0 gånger, vad som helst blir 0. Och 0 upphöjt till 2, alltid är 0. Så 2 blir 0. Men om man vill vara jättenoga så skriver man 0 upphöjt till 2 plus 10 gånger 0 upphöjt till plus 0 här. Och sen säger man plus 5. Och så svaret blir bara, här är 0, här är 0, ingenting är kvar. Svaret blir 5. Och nu kan jag skriva här av 0 blev 5. Så. Ja. Så den här gången T istället för X. Men det är bara en bokstav. Man kan ju välja vad man vill. Så det är 5. Betyder Y är 5. Ja. Eller... Och när det är T5, det är samma sak. Jag går och ersätter T med 5 och ser vad som händer. Istället för 0 skriver jag 5 här och 5 här. Så 5 och 5. Allt annat är ju samma och här byter jag. Det blir 5. Vad skrev jag tidigare? Skrev jag 0? Jag hoppas att jag skrivit 0. Så, vad är 5 upphöjt till 5? Ja, man skriver. Och vad är 10 gånger 5? Skriver. Och sen bara plussa ihop dem. Och det är svaret. Nästa är när är minus 3. T är minus 3. Då går jag och ersätter med minus 3. Här skriver jag minus 3. Och här skriver jag minus 3. Och här blir annat. Men 5 är ju samma. Så minus 3. Och det ska vara upphöjt till 2. Och allt upphöjt till 2 är ju bara plus. Så det är 9. Och här minus 3. Här måste jag vara försiktig. Plus gånger minus. Det är alltid minus när det är gånger. Och då blir det minus. Då måste jag ta bort det här plus som är här. Då måste jag skriva minus. Minus 30 och plus 5. Och så bara. Hur mycket är 9 minus 30? Subtrahera och skriva minus. Sen plus 5. Då måste jag ändra här. G av minus 3 blir resultatet av de här. Enkelt att räkna. Så gör man. Och här Oskar hjälper till att tömma en vattentank. V av X här. Nu har de tagit en annan bokstav istället för F av eller G av. Anger hur många liter vatten som finns kvar i tanken efter X minuter. Då vet jag att X är minuter. Det är jätteviktigt att X är minuter. Och jätteviktigt att Y eller hela det här är liter vatten. Liter. Så jag har minuter på vänster. På höger sida och sen blir det liter på vänster sida. Och jätteviktigt att jag tittar vad jag har för funktion. Behöver kanske inte skriva här i början så det inte blir jättekrångligt för mig. Tittar jag bara på höger sidan och jag ser att jag har 9000 minus 50 gånger x. Och när jag ser minus framför x då vet jag att den här funktionen är avtagande, inte stigande. Och eftersom det är bara x, ensam x, det är inte andra grads funktion eller någonting. Det är ju enkel funktion. Och jag har lite koll. Och det här 900 alltid är början. I början hur mycket det är. Och i början, vad betyder när tiden är 0? När x är 0? När det här inte finns. Så i början finns det 9000 liter vatten och så småningom varje minut
varje 1 minut 50 liter är borta. Varje minut 50 liter töms av vattnet och till sist kanske är det ingenting kvar. Och så nu tittar jag på vad jag har för frågor. Beräkna V av 0. Och det här inom parentes som sagt är minuter. X betyder när X är 0, när tiden är 0. Så när X är 0, då det här försvinner. Ingenting är kvar eftersom allt gånger 0 är ju 0. Så när X är 0, tiden i början, så finns det 9000. Så svaret är 9000, men man kan skriva av den här funktionen en gång till. Skriva istället för x 0 och ersätta x med 0. Så blir det 50 gånger 0, 9000 minus 0, 9000. Så man kan göra så. Krångla till det lite, annars alla kan se på en gång. När tiden är 0 fanns det 9000 liter vatten i den här vattentanken som Oskar har. Och sen ser man uttrycka i ord vad V av 0 betyder. Då ser man V av 0 betyder i allra början innan man hunnit tömma tanken. Då har man så mycket liter vatten i tanken. Och ser man beräkna V av 150 betyder när 150 minuter har gått. Hur mycket vatten finns i tanken? Det är bara ersätta. Så 50, ta bort x och skriva 50 gånger 150. Och räkna det här, hur mycket 50 gånger 150. Och sen 9000 minus resultatet av det här. Se hur mycket vatten är kvar. Och så skriver man liter vatten är kvar. Och sen säger man efter hur lång tid är tanken tom. Den här är lite svår fråga. Jag kanske ska lösa det. Och jag måste kunna översätta ord till matematisk beräkning. Vad betyder tanken är tom? Det betyder att hela den här är 0. Inget vatten är kvar. Och då är det en ekvation som jag måste lösa. Så jag går och ersätter. Så jag skriver först kanske V av x lika med 9000 minus 50 gånger x. Och när V av 0, när tanken är tom betyder hela det här. Jag tar bort hela och skriver 0 istället. 0. Och 9000 skriver jag igen. Minus 50x. Det är en ekvation som jag måste lösa. Ekvation som jag behöver lösa precis som tidigare. Och det är enkel ekvation. Det är första grads ekvation. Det enda jag behöver göra är att ta det här 9000 till andra sidan. Så blir det plus. Så har jag 9000 här lika med 50 gånger x. Och så delar jag båda med 50. Och så se hur många minuter tar det. Bara dela det här med det här. Det är jätteenkelt. Men svaret är antal minuter. De här röda vet jag inte om man ska gå igenom dem. Jag har inte löst sådana jättemycket, så jag vet faktiskt inte hur de ser ut. Men jag kan åtminstone berätta lite. Vi har folkmängden f av x i en kommun öka enligt funktionen. Då vi har en funktion, det här. Och igen har vi x. Jag måste på en gång veta vad x betyder i den här funktionen. Det är antal år efter 2010. Så 2010 som om räknas som tiden är 0. Något sånt. Och så när man säger till mig bestäm
f av 0 betyder när x är 0, hur mycket får du svar här? Betyder att jag går och tar 1,02, upphöjer jag till 0 och sen resultatet multiplicerar jag med 350 000. Och allt när man upphöjer till 0 blir svaret 1. Om det här är ett tal eller en siffra eller en bokstav spelar ingen roll. Allt upphöjt till 0 är ju ett resultat. Så som om här är 350 000 gånger 1. Det är bara 350 000. Betyder år 2010 antalet folkmängden var 350 000. Och sen säger de till mig, uttrycker ord vad som menas med f av 0 betyder att hur mycket folk, vad var folkmängden år 2010 när tiden var 0 helt enkelt. Det fanns bara 350 000 människor. Sen ökar de varje gång och så säger man bestämt f av 1 betyder efter ett år. Bara efter ett år betyder år 2011. Då går jag och ersätter x med 1 den här gången. Det är också enkelt. Det blir bara 1,02 och på till 1 det är ju samma. Och så multiplicerar jag med 350 000 och ser hur mycket det blir. Då får jag svaret. Och så säger man hur stor beräknas folkmängden vara 2015? Här måste jag fundera lite. 15 betyder hur många år har gått mellan 15 och 10 år. 5 år. Då måste jag säga då måste jag ersätta min x med 5 då. Eftersom det har gått 5 år. Och igen beräkna. Först tar jag det här 1,02 med miniräknare upphöjt till 5. Svaret multiplicerar jag med 350 000 och så får jag svaret efter år 2015 hur mycket. Och så ser man avrundat till 3-värda siffror. Det har ni koll på hur man gör vid det här läget. Sen kommer man till den här. Bestäm f av minus 3 för funktionerna. Det bara betyder att gå och ersätt x med minus 3 och räkna. Så den här, jag bara tar den här delen och räknar. Till exempel jag skriver 600 precis som det står. 600 delar med ersätter x med minus 3 skriver jag minus 3 här. Minus finns. Sen har jag 200 här. Gånger x upphöjt till 2 och x är minus 3 upphöjt till 2. Bara så, varför har jag skrivit liksom, jag behöver inte det här. Kanske ska skriva lite bättre. 200 gånger minus 3 upphöjt till 2 och här kanske minus 3 också så att vi ser lite så. Och här är lika med finns. Sen skriver jag min funktion här. Nu ska jag koncentrera mig att jag inte gör fel och sånt när jag beräknar. Det är jättelätt att göra fel. Nu tittar jag bara här. Inte titta här. Så 600 delar med minus 3. Först koncentrerar jag mig på här har jag plus, här har jag minus. Då svaret blir minus eftersom reglerna är så. Plus delar med minus blir minus. 600 delar med 3, 6 delar med 3, 2. Och så blir det 200. Nu är det slut här. Koncentrerar jag mig inte på det. Jag kommer först, inte tittar här. Utan jag skriver av dem igen. 200. Och sen koncentrerar jag mig på det här. Minus 3 gånger minus 3 blir 9. Så. Gånger 9. Så. Nu är det jätteenkelt. Jag skriver av det här en gång till nu. Minus 200. Och försöker multiplicera det här.
2 nollor, de kommer fram bara så. Och 2 gånger 9 är 18. Nu är det jätteenkelt. Minus 200, det är båda minus. Så svaret blir säkert minus. Och plussar jag ihop de här, då blir det kanske 2000. Nu går jag och ser vad jag ska skriva här. Det stod f av x när x var minus 3, så skriver jag f av minus 3 här. F av minus 3. Svaret blev så mycket. Jag kanske har gjort fel, kanske inte något tecken eller någonting, men sättet och principen är så att bara ersätta och i lugn och ro försöka att inte göra stora fel. Sen har man facit ifall man undrar hur det blir. Och sen precis på samma sätt gör man det andra. Jag kanske kan skriva lite hur man gör, men kanske inte beräkna. Låter beräkna. B. Så jag skriver bara högersidan. 50 gånger minus 3 upphöjt till 3 plus 100 gånger minus 3 upphöjt till 2 och plus 10 gånger minus 3. Så. Och innan jag gör någonting måste jag göra de här. Den första, jätteviktigt att jag vet minus 3 gånger minus 3 gånger minus 3. Svaret blir minus. Alltid när potensen är uddatal, om det är minus här, svaret blir minus. Så då måste jag på en gång skriva minus här så att jag inte glömmer. Så minus 50 gånger 27. Eftersom 3 gånger 3 gånger 3 är 27. Sen går jag vidare, skriver jag plus 100 gånger, här är upphöjt till 2 så det är inte så farligt. Det blir plus bara och blir 9. Då skriver jag 9 här. Sen kommer jag hit. Här har jag minus 3 plus, då blir svaret minus. Och 3 gånger 10 blir 30. Så. Igen måste jag vara försiktig här. Jag har minus, jag ska inte alltid bli minus. Och går jag med miniräknare 50 gånger 20, men svaret är minus. Och här svaret är plus, så jag vet inte hur mycket det här blir faktiskt. 5 gånger 7, 35. Och 5 gånger 2, 10. Plus 3, 13. Det kanske blir så här. Och sen här blir 900 minus 30. Ja, då vet ni hur man gör. Så, nu stannar jag. Ha det så bra.